Tjena! Tjenare! Ja, det var bra. Jag hörde att du hade en god sak med dig idag. Nej, det var tidigare, jag vet. Här är de allihopa, sötnosarna. Gisslan talar ut för polisen. Brände en del av pengarna. Ja, gjorde jag sen i alla fall. Fast inte på det sättet de trodde. Man får fortfarande hjärtklapp när jag pratar om det här, så det var vidrigt. Det är så absurt. Bara komma på tanken. Jag trodde ju att de skulle försvinna ganska snart då från banken, men... Jag vet inte exakt vad jag kände eller hur ska jag uttrycka det, men... Ja. Man var väl den där stora råttan som hade kommit till en jättestor råttfälla och inte kunde ta sig ut som man gjorde. Känna sig utstött om man försöker predika kvinnosak. Vi kan bara hoppas, sa Sigvard Bernadotte när han steg in i bilen. Blödningen på tolvfingertarmen som ledde till att kungen måste opereras. Så kan det mycket väl leda till att postverket kan komma att tvingas att ytterligare inskränka sin service. Övermodigast av alla har centern varit. Nu till folket att om vi får makten så ska vi ta bort dessa sociala reformer. Han riktade k-pisten mot mig och skrev på engelska down. Mycket dramatiskt skeende utanför kreditbanken just nu. Inne i banken så finns fortfarande fyra unga människor, tre kvinnor och en man som gisslan. Det är 21-åriga Elisabeth Oldgren, 23-åriga Kristin Enmark, 31-åriga Birgitta Lundblad och 25-årige Sven Sävström. Så varnade han för att rånaren planerade någon form av demonstration mellan klockan 7 och 8 ikväll. Gisslan ska få föras med rånaren när han lämnar. Sökte sig in i ett bankvalv i kreditbanken. Det är svårt för en vanlig människa att tänka att det finns såna odjur. Man har nog den uppfattningen att han helt enkelt är sinnessjuk på något sätt. Om man tar och frågar alla de som var med, för att, och jag påstår att de har, måste med nödvändighet ha fragmentariska minnen. Alltså de har bilder av situationer som de då såg och sen fick förklaring på. Och sen har det fastnat liksom som sanning. Men frågar du någon, vilken som helst utav alla inblandade, berätta från start till mål hur det gick till, så kan de inte. De kommer att blanda ihop varenda skit överallt för att de har inga minnespunkter. Och det är precis, vet du, jag kan komma ihåg allting. Därför jag behöver inte anstränga mig, för att jag visste vad som skedde hela tiden. Och klart sagt, det visste jag inte om. Det låter så löjligt så... Och... Jag satt på Kalmar fängelse och skulle absolut ge mig därifrån. Och hade ordnat så skulle finna dynamit där och spränga upp. Men så måste jag ha någon som kommer hämta mig. Och då var det en kille som heter Jan Olsson där. Som snart skulle ha permission. Jo, jag ska bli... Var med klar. Jag ska bli tuff som han. Jag ska råna banken om han. Jag ska ta ut honom. Och jag tyckte han var trevlig. Lite ensam var han, tyckte jag. För att man läste i tidningarna om att ja, det skulle vara en sån stor kille också. Jag blev kanske lite imponerad av honom.
Då var det så här att under tiden som han skulle vänta på permissionen så kom han in till mig varenda kväll. Så för att underhålla honom, för att vi hade inte mycket gemensamt så här. Och det var en av historierna det jag drog, det var hur man skulle gå in i en bank och ta gisslan och begära pengar. Och jag vet inte, för det började som en saga alltså. Och den där sagan ville han höra varje dag, precis som ett litet barn. Och det gick så långt så att jag berättade mer och mer och mer, bara på skoj alltså, hur man skulle göra. Tills han hoppade upp, då måste han gå på skithuset, för då blir han så upphetsad. Jag kallar han för slöfsen förresten, för han gick som en slöf, så han tränade inte, det blev slöfsen. Han hade ingen hållning och dödkött hela karn. Därför kallar jag han slöfsen. Jag tyckte han inte riktigt om, men det brydde jag mig inte riktigt om. Jag var rätt vältränad och bit. Han var nästan lite längre än mig, har jag för mig klart, men jag bollade med honom. Han sa att nej, jag ville jag skulle ta lugn, jag ryckte. Och det gav han ibland, tog tag i han. Det var han inte mycket värd. Vi hade ingenting gemensamt. Ja, jag ville få honom att hämta mig. Han kom ju dit också med en bil. Och hade hyrt en båt som låg under Kalmarbron där. Janne har avvikit från sin permission under tiden ordnat med flykten. Det är den 6 augusti. Planen är nu att Clark ska spränga sig ut genom fängelsets fönster. Utanför står Janne maskerad och väntar på Clarks signal. Fällde upp mitt staffli och jag hade då sminkat mig lite. Jag hade en slokhatt och slokmustasch och jag ser nu jäklig ut, men jag ser ut som en målare som man tycker målare ska se ut, en konstnär. Och så blev klockan 12 och så sa du ungefär så här, pang, sa du bara. Istället för barabang, som det ska säga, så tittar jag. Inte en ruta spräckt, ingenting, tänkte jag, vad fasen har hänt? Fortfarande ryser jag, tänker på det. Det smal ut av helvete och kommer ut och ser fortfarande kvar. Jag ser den här dynamiten pösa ut genom gallret. Det är bara tänderna att den har blåst. Så hade jag förklarat för han. Och om, Clark, om det nu något skulle fallera det här med att springa, så har du till att springa ner bara. Bara väck med vack, bara spring. Den enda chansen har, fan du åker ju på det här ändå. Spring ner och så klättrar du upp där. Så kan du, om du är stark, om du har tränat, vilket han inte gjorde. Så han började ju klättra upp där som en jäkla tapir och sengångar. Det gick inte alls bra. Så det gick att skaka han ner och så upp igen och så skakade de ner han. Och sen började de att titta, för han skulle ju över det, förstod de som tittade. Så såg de mig där och pekade, började skrika. Då var det dags för mig att packa och så dra iväg där och så fick jag köra till båten igen. Hade inte jag försökt muta honom och hämta mig på Kalmar och fått upp hans förhoppningar om ett liv i ett sus och dus som jag hade levat, som han tyckte. Han var ju hönsarkyven. Så hade det ju aldrig hänt. Och han åkte upp till Stockholm och råkade träffa på en polare till mig och så en annan polare som heter Klasse Unger. Han är ju mördad nu, så det han kan man ju nämna. Och de tyckte det var, har du på garva sig harmynta, vilken jävla idiot, tänkte de. Men fan, han verkar så jävla galen så han kanske gör det. Så de skaffar fram en dynamit och lite sprängdeg och lite skit. Och så skjutsar de till någon som sparkar ut, där har du en bra bank. Och så satt och tittade på honom när han gick in. Och de tittade på varandra, han är inte klok den, så åkte de. Ingen körde mig ner, det var en taxichaufför som körde mig ner. Det är ingenting för mig att sitta och ljuga om ju. Så har de, förlåt. Så har de sagt det här, så förstår inte jag varför ska de göra sig viktiga. Varför de har sagt det vet inte jag. Men det stämmer inte. Det här var ju konstigt det här. Men du hade inte kunnat tro att han skulle förverka det? Aldrig ens en tanke i helvetet att han skulle göra något sånt här. Han var ju hönsarkyven för fan. Taxi ner, in i pressbyråkiosken bakpå. Jag vet inte vad det kostade, en krona då på den tiden. Toaletten fick man gå in där. Sminka mig. Jag skulle ju bli som en arab, för jag slängde ju sen arabiska glosor som Clark hade lärt mig, men som han tyvärr inte i sin nervositet inte kom ihåg. Mot banken var en dam på väg ut och så öppnade dörren till henne. Tack så mycket, sa hon, glömde jag. Så gick in och kom jag in. Men sen när tog dörren och öppnade för den här gamla och kom in, så var jag helt lugn. Jag var helt nollställd. Banken är med in. Rånaren kommer in i banklokalen från entrén vid Norrmalmstorg 2. Han tar fram kulsprutepistolen och avlossar några skott mot taket.
Alltså när han kom in så sa han, fast jag är inte säker på att jag kommer ihåg det, men han sa the party has started. Jag hörde en knall, en jätteknall, och någon som ropade på engelska get down on the floor, så att jag trodde att först att det var någon terroristattack eller någonting sånt där, va? Ja, jag satt ju gömd under skrivbordet. Och så stack han in handen bara och sa, kom med här. Och här är nu klockan 1:30 på Norrmalmstorg. Och den tidsfrist som mannen, den engelsktalade rånaren, där inne har satt ut för och krävt att innan dess så ska han klocka Olofsson eventuellt också pengar då. Fortfarande har ingen bekräftelse på det, har nu gått ut. Jag är överintendent Åke Åkesson i ordningspolisen här. Finns klocka Olofsson här? Nej, så vitt jag vet så har han inte kommit hit ännu, men han väntas väl kanske hit inom den närmaste timmen. Du ska ut till direktören. Det är viktigt samtal. Och då sitter jag där och väntar, så kopplar de samtal. Och så hör jag en engelsk röst som säger, ja, vi har ett parter, har du lust att komma? Och då hör jag att det är Jan Olsson, hör jag direkt. Nej. Åh, efter hans konstruktion. Efter hans konstruktion. Han visste inte vem jag var. Och då sa de, det är en gisslasituation här i Stockholm och det är bank och allt, det är bara klick. Förstod jag ju direkt hela skiten. Man gick med på rånarens krav och transporterade Clark från fängelset i Norrköping. Och på så sätt tvingades man in i ett många gånger komplicerat samarbete med regeringen, eftersom bankdramat inte längre bara var polisens ensak. Vi har för närvarande endast beslutat att Clark Olofsson ska föras från fängelset i Norrköping till Stockholm, och sedan så får det bli en senare fråga att ta ställning till om han ska utlämnas eller icke utlämnas. Under färden till Stockholm hetsade Clark polisen med fantasifulla och skrämmande beskrivningar av rånaren som en oberäknelig och fullkomligt galen narkoman. Då lovades Clark att om han hjälpte polisen att oskadliggöra rånaren skulle han kunna få fler permissioner och kanske till och med strafflindring. Senare i efterspelets dyningar nekade polisledningen bestämt att några sådana löften hade utlovats. Och då sa vi det att han kanske kunde få en lite benådning om han skulle hjälpa polisen i det fallet. Men då sa han att man röjer aldrig en kompis, va? Det gör man inte. Jag fick inte säga att jag visste vem du var. Men jag fick på andra sidan inte säga att jag inte visste vem du var, för då kom jag väl inte dit. Så jag fick en balansgång där utav helvete. Han visste ännu inte vem den maskerade och engelsktalande mannen i banken var. Trots det höll polisen och regeringen utåt sett fast vid Clarks något onyanserade bild, och därmed förstärktes hatet mot rånaren. Bankuppen fascinerade en hel värld. Mycket snart var ett massivt pressuppbåd samlat på Norrmalmstorg. Information och obekräftade uppgifter slukades många gånger reservationslöst. Och mitt i all denna röra skulle polisen arbeta. Polisledningen spände musklerna. Till torget kom nu krypskyttar och hundratals poliser. Det var ett pådrag av sällan skådat slag. Norrmalmstorgsdramat, det förändrade kollegors sätt att både tänka och handla, och en del handlade utan att tänka. Det hände ju saker och ting som var så i strid med den polisiära rutinen och kutymen. Man tog allt för många egna initiativ. Det var för svag polisledning där nere i banken. Den som var intresserad av att på något sätt delta i det dramatiska skeendet där nere, han kunde ju bara marschera in i banken där, och det var ju många då som tyckte om att exponera sig själva. Det var löst folk, och det var sådana som inte hade där att göra. Kollegor som var lediga, hade fridagar, men de tyckte ändå att de skulle uppehålla sig i banken. Sitta där, dricka öl och käka smörgås och umgås med polisledningen, och sen följa det spännande skeendet där nere. Och sen ut och prata med journalister på Norrmalmstorg som om de vore mycket initierade och så vidare. Därför spreds det så väldigt mycket osanningar kring Norrmalmstorgsdramat.
Kan man gissa vad det är för nationalitet? Jag har hört att han ska vara arab. Arabisk börs ska det vara på honom. Regeringen har, som jag sa, icke medgivit att han får lämnas ut till rånaren, utan det har polisledningen gjort på eget bevåg. Planen var att jag skulle komma ner runt golvet där och de skulle hålla fast mig. Jag skulle försöka snacka förstånd med rånaren eller något, jag vet inte. Det var ju alltså sex poliser i alla fall före mig, framför mig i trappan. Men jag låtsas ju som att det var meningen jag skulle komma in, så att jag tog ett svanhopp rätt ut där. Han var ju klumpig som en säck potatis. Hur fan ska han kunna göra svanhopp igen? Det var ju väldigt nervöst och det lugnade ner sig alltihop på något sätt. Eller alla blev lugnare när han kom in. Det löste sig då med att Clark Olsson kom ner. Alltså jag vet inte om det bara var jag som var bunden då, men jag liksom tog bort repen och ja, pratade med Janne så att det, alltså, det vart lite mer stabilt. Jag vet inte hur lång tid det tog, men Clark kom i alla fall. En nervös sådan som tittar framför sig lite grann, sen tillbaka, ska fram och titta. Han känner ju inte igen mig. Absolut inte igen mig. Alltså han kom fram och så... Hur är du, sa han. Så sa jag... Volalanik, omak, volalanik, oktak. Kommer jag ihåg den stilen? Det skulle betyda något. Några snuskigheter på arabiska som han hade lärt mig. Så vinkade jag till honom och så kom han närmare. Så tog han i örat. Han var alldeles stel när jag tog han i örat. Så sa jag till honom... Tjena, slöfsen, känner du inte igen mig? Då hoppade han till och vände sig om och kramade om. Janne, för fan, sa han, är det du? Ja, det här ska du inte ha gjort för intet, sa han. Det här... Så att han var ju glad att det var jag. Att... Men han kände inte igen mig, så jag var ju tydligen väl maskerad. Men de andra gisslan någonsin vakt när ni vilade så för att inte polisen skulle komma? Jajamensan, det gjorde de. Men vem som gjorde kommer inte jag ihåg, men det gjorde de. Det gjorde de visst det. De är solidariska, de var fina. Det är fina människor allihopa de där. Fast jag släppte inte fram den Birgitta, vet du. Hon hade hoppat åt helvete. Nej, jag vet inte ens om jag blev tillfrågad. Som jag minns det så turades vi om. Alltså vi... gick patrull eller stod i dörröppningen och tittade. Fast när man hör det så låter det naturligtvis... inte riktigt klokt faktiskt. Att jag menar att vi ändå tog del i det ansvaret så att säga. Men alltså, när jag tänker på det nu så... Under den här, när vi gjorde det här gick vakt så att säga, så fanns väl de här poliserna ute i Berzelii park som vi kunde se genom fönstret. På marken och uppe i träden. Och hur de siktar mot Janne, men även mot oss, eftersom ja, det var inte så stor yta vi rörde oss på. Så alltså jag kände mig hotad av polisen. Alltså Kiki borde, alltså jag tror att de skulle veta bergsidan, om hon skulle slinka runt hörnet och sticka. Så skulle inte jag skulle inte hejda henne. För fan i helvete. Och det var faktiskt det Birgitta som gick ut på toaletten. Jag tror det var hon som gick ut, släppte ut en toalett. Hon gick ut för valvet, ut i prilon, drog i henne, men hon kom tillbaka igen. Ingen snack. Var låg toaletten i relation till att möjligheten att kunna fly? Ja, man fick gå en trappa ner och så in till vänster. Och där fanns det en gång rakt fram som man hade kunnat försvinna in i. Men... ja, utav hänsyn till de andra så gjorde man ju inte det. Utan man gick tillbaka. De fick ju gå ut en och uppsöka en toalett här för några timmar sedan. De såg naturligtvis lite skärrade ut, men jag fick tummen upp av dem när de gick in igen. Alltså, de gick in igen frivilligt? Ja, det gjorde de. Polisen har kört fram den begärda flyktbilen. Och utanför banken väntar man och hoppas på en spännande fortsättning. Men den låter vänta på sig. För trots vädjande telefonsamtal med Olof Palme och direktsända intervjuer i både radio och tv vägrar regeringen gå med på Jannes nya krav om fri lejd med Clark och två av flickorna i gisslan. Då
Anders. Ja, det här är Kristin Enmark och jag sitter som gisslan här på banken. Och jag vill gärna prata med Olof Palme. Ja, kan du vänta lite? Ja. Hallå? Ja. Har du kort tid på dig? Nej, jag ringer på en telefon. Jag tror inte att det bryts. Nej, statsministern ligger och sover. Han vilar sig lite. Men han kommer här nu omedelbart. Ja, jag hoppas att han kan. Han kommer här. Vi håller på och hämta honom. Ja. Vi sitter väldigt illa till här. Sitter ni illa till? Jag har för mig att hon sa till honom att han skulle se till att få fram den här bilen så att hon kunde komma iväg. För det vill jag. Ja, men det är helt... Om du tänker in i situationen. Ja, de har gått in i en bank och rånat det. Skjuter på en polis. Ja, nej du, nu ska jag säga en sak. Poliserna drog vapen först. Och då sa Olof Palme att det var en... Ja, det var synd på polisen eller någonting sånt. Att det var en... Att han kände den här polisen för han hade vaktat hans barn. Ja, jag tyckte inte det spelade någon roll då. Om han kände den här polisen eller inte. Ja, för att de drog vapen... Det är en väldigt hygglig kille som heter Warpefelt som jag känner väl. Det är en jättehygglig kille. Jag tycker det är så roligt för honom att sitta där med den här skottskadan i handen. Nej, va? Men vad tycker du bättre att han har en skottskada i handen än att sex personer dör? Alltså han är ju känd som en fruktansvärt bra debattör och har ordning på både ordförråd och allting. Men det lät ju man snackar med byfånen i Gnosjö, vet du. Men varför lägger han inte ner vapnen då? Ja, men lägger ner. Vi förstår att han vill komma ut härifrån. Och varför kan han komma ut? Varför låter han inte igår då? Nej, men vi förstår, alltså han säger så här. Han har ingenting att förlora, eller hur? Kan du inte istället säga till dem att de ska låta dig gå? Och de här samtalen, de är inspelade, kom ihåg, det var 45-47 minuter. Varav 20 minuter, alltså är plötsligt bortklippta. Jag tog dem vägen, frågar jag i rättssalen. Nu vet inte jag hur mycket man har arkiverat utav Norrmalmstorgsmaterialet. Och jag skulle kunna föreställa mig att just de här bandutskrifterna, att man inte har sparat det utan det har gått till den så kallade tuggen. För att det fanns ju sånt som var känsligt också då. Alltså först tror jag att jag inte riktigt förstod vad han sa. För det var så... Ja, det var Palme som sa det. Det var inte Kristin eller Lisa. Han sa något i den här stilen att det skulle inte vara skönt att dö på sitt jobb eller sin post på sitt arbete. Det är ju inte klok egentligen att säga sånt där. Du mumlar det varje gång. Varför gör du det? För att jag skulle önska att han aldrig hade sagt det. Sagt vad då? Att det vore skönt för mig att dö på min post. Och då säger hon, det kommer jag så jävla väl. Nej men hörru gosse, vad är det för jävla snack? Vad tror du jag gjorde här? Jag satt och arbetade likadant som polisen. Tror du jag ville det här på något sätt? Ja, man kan inte säga så till en 23-årig flicka från Finforsfallet som har jobbat på banken i 3 år och inte... Ja, men vadå, det var väl ingen post att dö på? Fortfarande telefonsamtalet då med Olof Palme så finns det ju, är det ju raderat då, eller raderat borttaget 20 minuter som inte användes under rättegången. Det är svårt att få fram en verifiering på det och det verkar inte vara någon som har kvar något sånt. Men du har aldrig läst eller hört någonting sånt? Jo då, det har jag visst gjort det. Så att jag vet sanningen vad som sades, vartenda ord, därför att allting finns ju faktiskt i utskrift, eller fanns rättare sagt. Ja. Det är väl inte så konstigt. Jag tror att de kommer fram. Vem skulle, även om jag var Olof Palme, skulle se till att det där kom bort omedelbart. I en telefonintervju som vi gjorde med Clark Olofsson inne i banklokalen tidigare idag så varnade han för att rånaren planerade någon form av demonstration mellan klockan 7 och 8 ikväll. Det skulle bli en våldsdemonstration, sa han. Alltså, folk tror att han kommer ge upp, va? Det ska de helt enkelt bara bortse från, alltså. För han har gått över det där. Han har kommit in i rena kamikaze-stadiet. Och han ska göra en demonstration visst mellan 7 och 8 här.
Jag lägger ut Norrmalmstorg. Sekunder för sent för att få höra en väldig smäll som kommer från det där hållet. Och alla poliser har genast och även vi krupit ner i skyddsställning. Men jag kan härifrån min position inte se. Ja, vad fan pengar. Det är massa som har tjafsat om de här pengarna. Jag tänker inte gå in på det så speciellt. Men bland de här 250 000 jag hittade efter jag sprängde upp lådorna där så var det 4 10 000-lappar och så massa tusenlappar. Så jag ska ju säga så här mycket att jag använde en bunt tusenlappar som omslagningspapper åt de här 10 000-lapparna. Och sen så ordnade jag så att de kom till mitt konto senare. Där var, men vad var det? Drygt 100 000 i kontanter tror jag det var. Som vi tog in. Sagan om de försvunna pengarna. Mm. Men vi är tillbaka till pengarna igen. Ja, men jag sa att jag skulle ja. Nej, men jag erkänner, och det är inte ofta ni får höra detta. Jag erkänner att jag stal alla pengar som jag kom över där nere. Jag gjorde det på ett sånt sätt så att ingen kom till skada. Och ingen kommer till skada. Och ingen fattar hur det kom ut. Jag tänker inte berätta det. Alltså, det här är något som jag har förstått de senaste åren. Att det cirkulerar en massa rykten där om en. Man redan i förväg skulle ha hyrt ett bankfack. Och i det bankfacket skulle man ha placerat en stor del av den lösensumma som då var försvunnen. Det är ju, tillhör ju sagoberättandet. Men sedan så lär det ju ha varit så att Clark Olofsson lyckades smuggla ut pengar ur valvet. När han blev gripen så hade han pengar, sedlar. På den tiden fanns det 10 000 kronor sedlar och 4 sådana lär han ha gömt i någon hålighet i sin kropp. Så såg jag att han... Alltså att han stod på huk. Så. Och då sa, vad gör du? Alltså jag förstod liksom inte vad han gjorde. Det här kommer inte han att tycka om. Att jag säger. Men det finns ju inte så många platser som... Nej, det kanske inte finns, men jag diskuterar inte det i alla fall. Men jag kunde inte få upp dem i enda lykten, för det kraftigaste jag har haft är som en liten febertermometer där. Men Clark Olofsson hade så bara smack, så satt den där. Han fick in det så det är gärna, det ska du ha när du kommer ut. Det gjorde vi med sluttampen när vi förstod att det här skulle braka, det skulle inte hålla. Men, det finns ju andra sätt att ta ut pengar på. Det var ju, alltså hela banksalen var ju... tom, alltså på människor. Det finns massor med korgar för utgående post. Det är bara att skriva, ta ett kuvert, lägga i pengarna, kryssa igen det, skriva en adress och så lägger man det i någon utgående postlåda. Lite under sådär. Och sen när verksamheten är igång sen i banken så åker det iväg. Smart va? Jaha. Alltså är det bankens utgående post. Ja. Och det är en ny uppgift för mig. Mm. Clark gick omkring mycket mer. Janne gick ju aldrig omkring, men Clark gick omkring och såg alla de här grejerna. Såg pengarna som låg i kasterna, han såg de här breven som låg i utgående post och sådär. Så att det är ju, alltså han skulle ha kunnat fått idén där. Men Janne gick ju aldrig omkring. I och för sig var ju själva banksalen en brottsplats som avspärrades. Men jag vet att bankpersonalen fick tillstånd att ta hand om de handlingar och sådant som de var i behov av för redovisningar. Och givetvis även den utgående posten skulle jag mycket väl kunna tänka mig att de fick ta hand om. Men vart var det adresserat då? Ja, det vägrar man svara på. Mm. Känner du till postgången inne på banken? Du skulle bara fiskeriintendent, tror jag. Jag tror vi hoppar över det där. Jag tror vi hoppar över hela den här kamelfärden. Kuverten han skrev, det var jag med när han skrev. Det skrev han in i banken när vi var inlåsta i valvet. Vad skulle han ge in? Och polisen lägger det ut på posten när vi kom ut då med dem. Men han satt och skrev in i valvet, la i olika som det skulle och allt det där.
Om de kom ut så skulle det skickas till olika. Men nej, nej, nej. Han fick inte ut någonting. Det vet jag. Det händer mycket konstigt med när man är instängd sådär. Med ens moral och värderingar och vad som är rätt och fel. Och saker som jag kan börja förstå vad som händer i krig på något sätt. Alltså det här är inte lätt. Janne skulle ju skjuta Sven i benet för att markera. Och Sven blev naturligtvis uppskakad och rädd och ville inte och sådär. Och då kom jag ihåg, alltså jag kan knappt säga det här. Alltså då kom jag ihåg att jag sa till Sven så här. Men Sven sa, det är ju bara i benet. Och jag menar, alltså, fan kan man säga det till någon som ska få skjuta? Det är bara i benet. Ja, jag har en svag minnesbild av att att de andra så att säga inte tog så stor notis av det i och för sig, va. De tyckte det var ingen som tyckte att det var så märkvärdigt i och för sig, va. Jag fick den uppfattningen i alla fall. Ja, han sa att det var ju helt okej, men vad han egentligen tyckte, det är ju svårt att säga. Jo, men han kändes också alltså, vi mot dem. Så han var ju beredd till att ställa sig och bli skjuten i benet. Vet du? För sakens skull. Hade du gjort det om det hade krävts skjutit Sven i benet? Ja, det hade jag nog gjort. Det hade nog gjort. Men ja, förhoppningsvis då, eller troligtvis hade det bara blivit ett lätt köttsår och en lätt skottskada. Han ville testa mig, tror jag, för att han undrade vad jag gjort militärtjänsten och vilket vapen som jag hade varit utbildad och jag satte k-pisten i handen på Sven. Osäkrade och la hans hand i vapenbyggen. Så satte jag k-pisten mot min mage. Vad säger du om det? Kan du trycka av Sven? Så jag tittar på honom, han tittar på mig. Jag tror att det hade gått så pass lång tid också i valvet så att jag förmodar att han skulle väl försöka vila någon period, va? Han det hade räckt bara att tryckt på oss, hade jag fått ett par skott i mig. Och då hade jag ständigt. Alltså jag höll ju fingret på avtryckan, det gjorde jag. Han tryckte inte av och det var ju tur, annars hade inte jag suttit här och du hade definitivt inte varit där idag. Men ingenting hände. Jag förstår inte det där. Det är mycket såna här grejer. Skulle jag vara sällskap skulle jag ha stuckit. Men det kan man ju lätt säga bara för att jag är ju inte klok från början. För att jag skulle inte tåla såna grejer. Men han är ju en vanlig människa, med vanliga som är utsatt för hot som från alla håll, vet du. Så han gör ju bara precis vad han tror det är. Jag vet fan inte. Jag kan naturligtvis nu berätta att de i natt sökte sig in i ett bankvalv i kreditbanken. Och vi lyckades i morse att sluta till dörrarna till det bankvalvet. De har med andra ord sedan i morse varit instängda där. Svamsade bara, så låstes det då. Ja, vi är instängda. Det blev ingen kraftig reaktion på det egentligen, va? Utan det är bara konstaterat att de hade låst in oss, så att säga. Alltså det var inget kul när de stängde dörren. Jag vet inte vad jag kände direkt. Det var ju bara det att det var ju att allting blev slutet blev ju annorlunda. Följden av denna handling tvingar gisslan att leva inlåsta sida vid sida med sin förövare i nästan 4 dygn. Jan Olsson vägrar ju upp. Då ändrar polisen sin taktik och planerar istället en gasattack.
I det nya planet borrar man intensivt öronbedövande hela natten. Och nästa morgon har man lyckats göra två hål i taket. Nu hotar man Janne att fylla valvet med gas. Jag sa 100% vet jag att jag sa så att jag är säker på att de kommer att sätta in gas här vid ett eller annat tillfälle helt klart. Och då är det att de sätter sån gas som kanske ger, ja, sådana skador som är obotliga skador och allt det där. Och ser jag det eller de gör det, då skjuter jag er istället och mig själv också allihopa. Det tror jag jag sa till dem. Om man är i gas för länge så blir man... kan man få hjärnskador, och det vill han inte utsättas för. Och det är ju möjligen en paradox sagt av en man som ändå har tagit som gisslan. Om Janne Olsson hade varit av en annan karaktär, kunde vi ha blivit skjutna allihopa ju. Jag tror nog att jag hade skjutit dem, och klar och som mig själv också. Det tror jag hade gjort, ja. Eftersom Janne envist vägrar ge upp inledde polisen den planerade gasattacken. Upplösningen är nära. Men aktionen avbryts omedelbart redan vid rekognoseringen. Ett foto taget genom ett av hålen visar en otäck bild av hur långt Janne är beredd att gå. I detta extra rapport återvänder vi till utpressardramat på Norrmalmstorg som har tagit en oväntad och omänsklig vändning. Ja, det har hänt att vi tvingas göra ett uppehåll i det här företaget. Ett motdrag som fick polismästaren att kalla rånaren och även Olofsson för odjur. Rånaren band upp sin gisslan vid bankfackskåpen och sa att släppte vi in gas i lokalen så skulle de här ungdomarna komma att hängas. Det var det mest djävulska som han gjorde emot dem. Alltså, då menar Janne Olsson. Och det är alltså en bild som är helt, alltså, totalt tokig. Men alltså, som alla kommit fram. Som tydligen är som halvsanning nu. Eller, för de tror på det. Om den ena utav tjejerna där skulle ha säckat ihop, blivit medvetslös eller drabbats av ljus eller någonting, och snarare han hade dragits åt, då hade ju tyngden, hennes tyngd hade gjort att den, hennes kollega som då stod vid det andra bankfackshandtaget med snaran om halsen hade ju då också blivit strypt, va? Det var ju så att när de hade borrat sina hål så funderade på det enda sättet de kan göra nu för att attackera oss direkt, det är att släppa in gas, för de kan inte krypa in själva där. Och då börjar jag med att kalla till mig Janne. Så säger jag till Janne, viska, för det var mikrofoner. Du, nu är det så att det kanske kommer gas in. Och för att förhindra det så måste vi ställa gisslan i snaror. Och då reagerar han så jävla dumt och hoppar tillbaka och sa halvhögt, alltså alldeles högt för min små. Var ska vi hänga dem? Och jag tänkte, gud vilken jävla dåre. Nej, du, sen vill jag att jag förklarar mig. För att jag vill inte att någon skulle höra. Så jag sa till Janne, sätt dig borta i stolen och säg ingenting. Bara säg ja ifall jag frågar. Sen kallar jag till mig gisslan, sätter vi oss i en rund ring. Jag tar fram väskan med alla grejerna och börjar skära upp reporna i lagar med längre. Och viskande förklarar för dem att vi måste förhindra gasattack. Och det var alla med på, som jag uppfattade. Som jag uppfattade, det är så roliga. Utan jag trodde att jag förmedlade. Och tyvärr hade inte jag berättat för Janne att det var ett skämt alltihopa, att det var bara för taktik skull. Men en av gisslan, fattar jag nu, litar inte på mig. Eller också litar inte på saken. Därför att hon tänkte, fan, och det var Birgitta. Hon knöt upp sin jävla snara. Jag hade halvlångt hår på den tiden. Så jag sköt upp snaran i pannan. Så här så var håret utanpå. Och det var ju så mycket då som rörde sig runt omkring på något sätt. Så jag tänkte, det är ingen som kollar hur min snara sitter. Vad var det som gjorde att du fick sånt mod? Jag blev väl arg helt enkelt. Jag tyckte det var så dumt alltihop. Att överhuvudtaget komma in och begära pengar och skjuta. Barnsligt på något sätt. Och detta ser Janne. Men han missar, för han har inte fattat hur det är, så han blir förbannad. För han tror att de ska stå där med snarare runt halsen. Jag kommer ihåg så var det jag som gjorde det. Han sa att idén, hans idé, nej det var jag som sa det.
Men minns du till exempel om det var Clark som la snaran om din hals från början och knöt? Eller om det var? Nej, men det var Janne Olsson. Ja, det var Janne Olsson. Kan man säga att det inte var det då? Ja, det kan ha varit Clark. Det är länge sedan som... Jag vet, jag vet inte. Under press så handlar folk väldigt konstigt. Och det är väl så att allt ont kom från honom och allt gott från mig. En polisman som blivit beskjuten under borrningsarbete tar sig själv ner till porten. Han har skottskador i ena handen och i ansiktet. Förhandlingarna mellan Janne, Clark och polisen går allt sämre. Båda sidor vägrar ge efter det minsta och snart är positionerna helt låsta. Och det blir gisslan som får betala priset när man som brickor för fram dem i otäckt farliga och råa situationer. Vänta lite, det var en grej till. Min mening var så här, snacka med Sävström först. Så för att försöka förhindra dem att borra genom taket så meddelade polisen att vi har ställt dig under. Och sen så skulle han flytta på sig. Men det var lite felkopplingar där. Så den här stackaren trodde han skulle stå där. Tills jag fick nästan rycka bort den. Så första borrkonan kom ner, det hoppade jag fram. Och klämde på världen dynamitgrej och sköt på. Så det sköt sönder hela skiten. Och det här skriket hörde. Mitt bästa borr, hörde jag något skrek upp. Ja, var det Clark som gjorde det också? Nej, för fan. Det var jag som apterade och sprängde. Han var livrädd för dynamit och allt det där. Jag kommer ihåg till exempel, de borrar ju. Och då följde ner såna här jätteklumpar. Och ett tag så tvingade Janne mig och Elisabeth att ligga under. Alltså under där de borrade. Ligga, alltså hålet var där vi låg. Så att om den här klumpen skulle ramla ner så skulle den ha ramlat, alltså krossat huvudena på oss. Jag minns faktiskt inte det. Nej. Men överhuvudtaget... Det låter ju hemskt. Skriket som skulle ha hörts, det skulle ha varit Kristin Enmark som hade skrikit. Och då spreds ju ryktet in i banklokalen där att nu våldtar han en av tjejerna. Man lyckades ju tvätta det där bandet och få fram vad hon verkligen skrek för någonting. Och det var sluta, sluta borra. Banken på Norrmalmstorg så råder nu ett stort lugn. Gisslan mår efter omständigheterna gott. Gisslan såväl som gärningsmännen har fått förtäring och dryck efter klockan 14. Gisslans situation är nu uppenbarligen värre än den har varit tidigare, och dess tidigare förtroende för rånaren som ju kom till uttryck i olika intervjuer i radion, det förtroendet har nu enligt polismästare Kurt Lindroth förbytts i skräck och förtvivlan.
och på Norrmalmstorg väntades en snar upplösning av dramat. Ambulanser väntade att köra de sex personerna i valvet till sjukhus efter gasaktionen. De skickade ner gas, fast de visste att gisslan skulle stå i snaren. De hade ingen som helst koll på det där. Då bryr man sig inte om någonting. Och ha så illa underbyggt, de skickade ner en gas som skulle ta livet av oss allihopa. På det luftet att de andra poliserna hade lovat att komma in inom 15 minuter, vilket var helt omöjligt och totalt orealistiskt. Hade de inte någon annan gång de kunde bränna på så att antingen man blev slö eller lycklig eller paralyserad, men varför just en stridsgas? För det var, jag har inte forskat i, men jag kanske det, men jag är helt övertygad om att det var en form av stridsgas de skickade in. Det är möjligt att det luktar lite grann, jag vet inte. Och då var jag helt säker på att han skulle skjuta. Helt övertygad om att han skulle göra det. Jag sitter i en stol och letade bara hända var. Men de andra, vet du, dök till golvet. Och gasen gick till golvet. Kände gasen på dig och på Clark? Ja, på alla. Clark var ner och så. Och det kändes, det tog jag. Det var ju liksom kvävande. Ja, det var ju äckligt. Det är svårt att förklara känslan. Så de fick ju massa gas i sig, jag fick ingen nästan. Så jag fattade inte varför de var hysteriska och så här, va? Utan jag tänkte, vackert. Nu har de gjort sitt jävla fältslag. Nu slår vi tillbaka. Då väcknade den här tuffa Janne. Så att, då sa jag, när jag ger upp. Clark också, han låg och ylade där på golvet som en prärievarg. Vi hade dynamit kvar. Lobbade vi mellan dynamit mellan dörren och så här. Så att de får säga så här, vi kommer inte in. De slog tillbaka anfallet. Alltså, det finns ingen chans, vi måste släppa ut dem. Ja, vi gav liksom upp, han vrålade han också. Vi ger upp, vi ger upp. Han var mer rädd än jag. Än mig. Polisen sa att vi skulle komma ut först, men de sa att de förklarade för oss att de skulle gå ut först, för annars skulle poliserna komma in och då visste de inte vad som skulle hända. Då skulle de antagligen få... Ja, de skulle kanske bli skadade då, vet jag. Alltså dörren emot. Ingen skadad ropar kommissarie Torander och pressen och även polisen applåderar.
Även om man kunde känna ett hot utanför, så att säga, att allting var lugnt så länge inte polisen agerade, så glömde jag ju inte bort vem som var orsaken till att vi befann oss där vi befann oss. Du skulle veta vad jag drömmer om bankrån, alltså. Det är flygplan och tobaksaffärer och ja, allt möjligt. Men precis samma, eller samma hotsituation, alltså, som jag ska igenom igen. Jag har förändrat inställning till döden. Och det sitter faktiskt fortfarande kvar. Att jag tror mig veta när det börjar bli närma sig, så att säga. Och sen har jag blivit bra på att ta kontakt med folk i omgivningen som har drabbats utan någonting. Vi känner en oändlig lättnad och tacksamhet att det här har lyckats. Svensk polis har ställts inför sin allra svåraste uppgift. Den här planeringen utav fritagandet utav gisslan var som att få 13 rätt, trots att man inte har lämnat in kupongen, för att det hade ju kunnat gå åt helsike. Där har du klickat på en allvarlig punkt. Mycket allvarlig punkt. Och det var? Gasen. De har visat lugnet, tålamodet, men också envisheten och beslutsamheten i försvaret utav det här samhället som vi vill ha det. Ett rättssamhälle. Jag har inte knäckt alla, va? Det var det jag trodde jag skulle bli. Jag skulle vilja se den som sitter 4 år totalt i främmande land. Utan besök. Utan promenader. Utan kontakter med någon här. Blir ständigt lurad utav alla jävla danskar i alla instanser. Utav alla jävla idioter. Som fortfarande är pigg och alert och på hugget. Bara efter 1 eller 2 år. Den skulle jag vilja se. Men jag vet hur jag gör. Jag har gjort. Jag vet hur man ska leva. Jag vet hur man ska överleva allt sånt där skit. Och det är bara tur att jag är van. Det var väl viktigt att visa sig lite tufft och vara hård och allt det där. När man var kriminell och var som jag var i yrkesförbrytare. Så var det väl. Det var ju nästan livsviktigt att vara tuff. Han visade ju aldrig, så att säga, att han inte skulle ha kontroll över situationen. Va? Han visade ju aldrig att han skulle liksom misslyckas med att komma därifrån. Jag vet inte då varför jag gjorde det. Det är det enda svaret rakt fram jag kan ge dig. Men det var ju dumt. Naturligtvis har jag... Följdfrågan är väl, har du ångrat det? Kommer för det här. Men naturligtvis har jag många gånger ångrat det. För det blev ju en jäkla massa år. Jag fick ju 10 års internering. Så totalt är det väl 20 års fängelse har jag gjort. Det är ingenting som är värt. Inte en dag egentligen av sitt liv, frihetsbrott, det är inte värt de pengarna som man eventuellt kan få.
tycker inte jag. Nu efter han har jag facit i handen. Så då ni som ser det här, bli inte nöjande Olsson och Clark Olsson, för fan. Lägg av med knark och så vidare och så vidare.